Det finns två parallella sätt att hantera diskussioner i Canvas. Öppna diskussioner och diskussioner som kursuppgift. Öppna diskussioner kan startas av vem som helst. Uppmana gärna dina studenter att använda diskussioner om de har en fråga som berör alla i kursen. Jag är inloggad som student just nu och tänker visa hur det ser ut för studenter, men det är likadant om du är lärare. En öppen diskussion startar du genom att klicka på diskussioner och sen på plustecknet för diskussion. Så skriver du en rubrik och ett innehåll och rullar ner och klickar på svara. Som lärare, eller egentligen som precis vem som helst, så ser jag att det har kommit en ny diskussion genom att det finns en liten etta här vid diskussionssymbolen. Och jag kan klicka här för att gå direkt till diskussionerna. Och här hittar jag den nya diskussionen och klickar på den. Och om jag vill så kan jag svara. Diskussioner är också vanliga som kursuppgift. Och för att göra det tydligt för dina studenter att en viss diskussion är en kursuppgift så föreslår jag att du skapar den inifrån en modul. Det är på precis samma sätt som när du tidigare har skapat saker inifrån moduler att du klickar på plustecknet i modulen där du vill ha diskussionen. Och så väljer du att det ska vara en diskussion och ett nytt diskussionsämne. Och du lägger in rubriken och klickar på Lägg till objekt. Diskussionen blir inte publicerad automatiskt för jag kan ju vilja göra inställningar av den. Och det vill jag så jag klickar på rubriken. Och så klickar jag på redigera. Jag lägger in en text. Och en bit ner så väljer jag att jag vill att det här ska vara en betygsatt diskussion. Jag tänker dock göra det på enklast möjliga sätt. Jag sätter att det ska vara 1 poäng. Och jag sätter att bedömningen ska visas som färdig och ofärdig. För det jag är ute efter det är att kunna markera vilka studenter som har presenterat sig. Längst ner så sätter jag ett inlämningsdatum för när man senast bör vara färdig med diskussionen. Det ska vara den 19 april. Om jag vill kan jag också sätta ett tillsdatum som låser diskussionen så att det inte går att skriva i den efter det datumet. Men jag tycker nog det räcker så här så jag väljer spara och publicera. I och med att jag valde att detta ska vara en bedömd diskussion kan jag alltid gå till bedömningsöversikten och få de funktioner som jag får i bedömningsverktygen. Till exempel att jag kan klicka på neråtpilen och välja att skicka meddelanden till studenter som ännu inte har presenterat sig. Att jag får en översikt över vilka som har presenterat sig. Och att jag kan gå till SpeedGrader för att göra bedömningen. Och när jag går in i SpeedGraden så får jag upp en student i taget och får upp den studentens alla svar i diskussionen. Och här valde jag ju helt enkelt den ganska enkla färdig eller ofärdig som bedömning. Och jag kan också använda SpeedGraden om jag vill skriva en kommentar till en student som jag inte vill ska synas i diskussionen utan bara ska kunna läsas av den studenten. Går jag tillbaka till översikten nu så ser jag att jag har fått en bock istället på de studenterna som har deltagit i diskussionen. Förutom dessa två sätt att hantera diskussioner så går det också att ha gruppdiskussioner, men det visar vi i en annan film.